Så där, nu borde det förhoppningsvis fungera. Så, tanken idag är att ha en liten introduktion till examensarbeten och vad det innebär och vad ni bör tänka på redan nu för att komma igång med arbetena så tidigt som möjligt. Så, examensarbetet är ett projekt där ni arbetar med ett väldefinierat problem. Det går bra att göra själv eller i grupp om två studenter, men inte fler. Utan en eller två är det som gäller. Det går också bra att göra det på egen hand eller tillsammans med ett företag. Det väljer ni lite själva. Ni kommer alltid att ha en handledare på universitetet. Och ni kommer att ha delad handledning med mig och Daniel och Tobias som det ser ut just nu. Och om ni gör arbetet på ett företag så kommer ni även ha handledare eller kontaktperson på företaget som hjälper er att komma igång med arbetet. Omfattningen är 15 HP, så det går på halvfart över två terminer, totalt cirka 20 veckors arbetstid. Den tiden har en förmåga att gå väldigt, väldigt snabbt, så att vi bör komma igång så snabbt som möjligt för att ha en chans att slutföra det i tid. Förkunskapskraven, ni måste ha minst 75 HP i datavetenskap. Och minst 15 av dessa måste vara i 2DV-kurser. Det är det som krävs för att bli insläppt på examensarbetet. Uppfyller man inte det här rakt av så kan man bli villkorligt antagen till kursen. Och det innebär att ni inte uppfyller alla förkunskapskrav. Och då tar vi en diskussion om det är lämpligt att ni läser kursen eller ej. Det kan till exempel vara att ni håller på att läsa någon 2DV-kurs och poängen inte riktigt har kommit in i LADOC-en nu, och då är ni såklart lämpliga att läsa kursen ändå. Så varje fall hanteras individuellt. Vi tar en diskussion om det uppstår för någon. Så viktiga punkten. Var ska ni börja? Du måste hitta ett problem att arbeta med i ditt examensarbetesprojekt. Och det finns lite olika sätt att göra det på. Vi har ett tillgängligt färdigt förslag. Det finns en inte alltför lång lista med förslag. Fråga runt efter förslag. Ni kan diskutera med någon lärare som jobbar med någonting som ni tycker är intressant. Eller själva hitta ett ämne. Och det är generellt lättare att välja ett färdigt förslag än att definiera ett eget ämne. Det är dock oftast så att studenterna väljer egna ämnen. Och en lista över tillgängliga förslag finns på den här Coursepress-sidan. Jag ska lägga ut alla länkar sen i Slack efter produktion. Den här innehåller förslag från företag eller forskare på universitetet. Den här screenshoten är ett tag sedan, men det ser ungefär liknande ut nu. Och då finns det färdiga förslag, till exempel A Big Data Java Corpus från Jonas Lundberg. Och sen klickar man på länken så får man ut mer information. Och sen finns det kontaktuppgifter till företag. Om det är något specifikt företag som ni gärna vill jobba på eller är intresserade av, då kan ni kontakta dem. Och finns det kontaktuppgifter till en lämplig person att kontakta där. Om ni är intresserade av något av de färdiga förslagen som finns, så läs igenom hela beskrivningen noga. Kontrollera att ni uppfyller eventuella krav. Det finns specifika krav på en del av de här färdiga förslagen, att man bör ha läst vissa kurser eller bör ha kunskap eller i alla fall intresse av att lära sig mer om något specifikt ämne. Och tycker ni att ni uppfyller kraven och är intresserade av förslaget, så skickar ni ett e-mail till den här kontaktpersonen och säger att ni är intresserade av det här förslaget. Och om den här kontaktpersonen accepterar att ni startar projektet, så meddelar ni mig via e-post att ni kommer att jobba med det här förslaget. Och var ute i god tid. Vissa förslag är populära och ibland vill företag intervjua flera kandidater. Och det kan vara en process som tar lite tid att man vill gärna träffa och prata med alla som har visat intresse för olika projekt. Så se till att börja redan nu med just den här företagskontakten om ni är intresserade av att jobba tillsammans med företag. Tycker ni inte att någon av de här förslagen är intressanta, så kan ni fråga runt lite efter förslag. Hitta ett område som ni är intresserade av att jobba inom och sen
fråga en lärare som jobbar inom området om en person har något förslag till dig. Det kan också vara så något företag som sysslar med saker som ni är intresserade av. Och då kan ni fråga om de har några förslag till dig och förslagsvis kontakta en kontaktperson. Det är såklart inte alla företag vi har kontaktuppgifter till, men vi har en del där, i alla fall. Annars så får ni själva hitta någon lämplig person. Och sist men inte minst, hitta ert eget ämne. Och då börjar ni enklast med att hitta ett område som ni är intresserade av, till exempel programvara, arkitektur, IT-säkerhet, internet och things, blockchains, vad ni nu tycker är, det här är intressant, det här vill jag jobba med. Och sen börjar ni läsa på om området i böcker, bloggar, artiklar och så vidare. Och se om ni kan hitta något intressant problem att arbeta med. Om ni hittar någonting som ni tycker är intressant, börja med att fråga er själv om det liksom är rimligt och lämpligt att ni jobbar med det här. Vissa problem är såklart enklare att lösa än andra, och det ska vara problem som är liksom lagom svårt. Så diskutera gärna den här problemställningen med mig eller någon annan lärare som kan området för att se om det här är lämpligt för ett exempel. Så vad är då lämpliga problem? Det ska inte ha någon given lösning, det vill säga det har inte redan lösts i samma kontext. Till exempel, hur kan man sortera en lista mål? Det är redan löst. Sorteringsalgoritmer finns för den här enkla typen av sortering. Det har funnits länge och är ganska väl uttömt redan. Det ska inte vara för stort eller för komplext. Till exempel, göra bättre användarinterface för mobila enheter. Alldeles för stort, alldeles för otydligt. Det här kan man jobba med evigheter, och det är problem som Apple och Google spenderar oerhört mycket pengar och resurser på att förbättra just användarinterfacen. Det ska heller inte vara för litet eller för trivialt. Till exempel, jämföra användarinterface på apparna Cloud.se och SMHI. Det här är alldeles för litet och alldeles för trivialt för att på den nivån som ni är på. Det ska heller inte bara vara att implementera någonting som redan gjorts upprepade gånger, till exempel göra en to-do-app där redan gjorts otaliga gånger. Och här måste det vara viktigt, den här sista punkten, att ni tänker efter när ni ska göra någonting. Det funkar inte bara att ni har någonting som ni tycker är häftigt att implementera, utan det måste finnas något intressant att undersöka i det här, eller att jämföra på något sätt med något tidigare problem. Det kan finnas så att det har varit någon lösning på just den här problemställningen haft tidigare, men ni har kommit på någon eller vill utvärdera något nytt sätt att lösa det här på. Ja, men då har ni någonting att jämföra med det gamla sättet att lösa det på och det nya sättet att lösa det på. Så att det finns någon undersökande faktor i arbetet. Problemet måste också vara motiverat utifrån ett vetenskapligt, samhälleligt eller företagsperspektiv. Så det kan inte enbart vara någonting som ni är intresserade av, utan det måste även finnas någonting som andra också är intresserade av att ha ett svar på den här problemställningen som ni definierar. Så att bara utveckla någonting för att någon, ni som student eller företag, är intresserade av det fungerar inte som projekt. Det måste finnas någon del som kan undersöka och utvärderas. Om ni bestämmer er för att göra exjobb på företag, vilket kan ha sina fördelar. För er del så kan man se den absolut största fördelen att ni får in en fot på ett företag som ni kanske är intresserade av och som potentiellt kan vara en framtida arbetsplats för er. Och företag tycker också att det är en viktig del av examensarbeten att de faktiskt får på ett lite mer avslappnat sätt lära känna potentiella anställda innan det kommer till någon anställning senare. Så det har ni i åtanke, att det kan vara en bra poäng med att arbeta med företag. Viktigt också att tänka på att företag ofta har andra mål med arbetet än universitetet, och du måste se till att båda parternas krav uppfylls. Vi har från universitetet kravet som jag nämnde på den här liten undersökande delen av arbetet, och företag kanske bara vill ha något snabbt och enkelt implementerat, och då måste ni försöka balansera det.
När ni arbetar så är det upp till företaget om du vill och kan ni erbjuda er en arbetsplats på kontoret. Vissa företag gör det för de vill gärna träffa er under arbetets gång för att se så att ni kanske framöver är lämpliga att anställa. Men det är väldigt olika från företag till företag. Ibland kan det också vara så att ni behöver resa en del och det kan vi, har vi inga möjligheter att stå för den här typen av resor till och från företaget. Men det kanske de kan hjälpa er med. Det kan ni ta och diskutera med dem när ni håller på och träffas för att eventuellt göra ett examensarbete hos dem. Det kan också vara så att ni behöver skriva på ett NDA eller Non-Disclosure Agreement på företaget, vilket oftast inga konstigheter. Men läs igenom vad ni skriver på. Det innebär ju då att företaget, ni skriver på ett kontrakt att man inte får prata om vissa saker med andra förutom de som jobbar på företaget. Men ibland kan formuleringen ställa till det lite, så se till så att ni läser igenom det ni skriver under noga på. Då måste också vara så att ni måste ju kunna ha en möjlighet att presentera ert arbete och skriva en rapport som blir publikt tillgänglig om arbetet. Så att det kan inte vara hur mycket hemlighetsmakeri som helst kring det här. Och det måste företagen vara medvetna om att det är ett krav ni har att rapporterna ska finnas tillgängliga publikt. Det är också så att ni inte är anställda av företaget. Och därför har ni äganderätt till allt som ni producerar. Så att skriver ni någon applikation till företaget, ni skriver en massa kod och så vidare, då är det ni som äger den här koden. Och vill företaget ha äganderätten till den här, så behöver ni göra ett skriftligt avtal och skriva över äganderätten till företaget. Och är ni lite tuffa där i förhandlingarna så kan ni såklart begära lite kompensation, men det är upp till er själva om ni gör det. Lite tips när ni ska kontakta företagen. Se det som en liten arbetsintervju light när ni pratar med dem. Företagen investerar tid och resurser i er och vill göra ett examensarbete. Och de är intresserade av att lära känna er för att se vem ni är och om ni kan passa in i framtida anställning på företaget. Så se till att presentera vem ni är. Prata lite om varför just ni är lämpade för det här exjobb på företaget. Varför ni just är intresserade av företaget. Är ni trevliga och intresserade så är företagen oftast mer intresserade av att träffa er. När ni diskuterar med företagen vad ni ska göra, var tydliga i problemformuleringen. Vilka krav universitetet har på ett examensarbete så att ni inte fastnar där. Också var ute i god tid. Alla företag är inte så snabba på att svara. Och det här är ett vanligt återkommande problem för examensarbetesstudenter. Att för de är intresserade av ett företag, företagen är lite långsamma att svara. De kan vara långsamma att hitta en kontaktperson till er. Det kan också vara så att de vill träffa flera studenter och innan de bestämmer vem eller vilka som ska få göra de här examensarbeten. Och då tar det här tid att träffas och träffa alla studenterna och välja ut vem eller vilka som är lämpliga. Hur ska det administreras? Så se till att vara ute i god tid. Och det är därför vi gärna vill ha den här informationen redan nu innan jul. Så att ni har möjlighet att etablera kontakter och fundera och diskutera lite mer vad ni vill göra. Till er hjälp när ni ska komma igång med examensarbetet så finns det lite informationsresurser som alla kommer att läggas upp länkar på Slacksen efter den här inspelningen. Det finns en informationssida, en generell informationssida, Degree Projects in Computer Science. Här finns lite information som ni har fått idag om vad ett examensarbete är och vad som är lämpliga ämnen för det. Där finns också den här listan över projektförslag, färdiga projektförslag. Sen finns här tidsplan, när ni förväntas bli färdiga med saker. Vi ska skriva en projektbeskrivning, första inlämningen som vi kommer göra, hur den går till och
Ja, här finns en hel del information som är en god nytta av när vi ska jobba med examensarbetet sen. Men framförallt nu i början så är det väl då den här listan med projektförslag som är det viktigaste. Det finns också en annan kurs på sidan som är specifik för er studenter och i Kalmar eller distans, och där finns en mer specifik tidsplan för olika inlämningar, för ni kommer att göra inlämningar, flera inlämningar under arbetets gång, där ni lämnar in kapitel när ni är färdiga med dem, och ni kommer att göra peer review på varandra. Det finns lite instruktioner om det där och lite instruktioner om hur ni, och vad ni lämnar in olika saker. Och här kommer jag lägga ut lite länkar till den här inspelningen som bland annat. Så, det första som ska lämnas in i kursen, och det går ganska snabbt, det ska lämnas in en vecka efter kursstart, så att börja gärna fundera redan nu om ni har något ämne som ni är intresserade av. Och det är en projektbeskrivning. Projektbeskrivningen är ungefär en ensidas text som ska innehålla en bakgrund, beskriva området ditt projekt är inom. Problembeskrivningen, det specifika problemet som ni vill jobba med och försöka lösa. Och förväntat resultat, vad tror ni kommer det här arbetet kommer att leda till. Och mallar och exempel på projektbeskrivning finns på Coursepress generella sidan. Och sen har ni deadline och inlämningar i den här tidsplanen. Just nu är den bara uppdaterad för höstens omgång, så de tiderna där stämmer inte exakt. Men den uppdateras relativt snart. Den ser ut ungefär så här. Ni beskriver vem ni är och om ni har någon handledare redan nu. Om ni har diskuterat med någon som kommer att handleda arbetet antingen på företaget eller universitetet eller både och. En kort bakgrundsbeskrivning. Det går såklart bra att skriva både på svenska och engelska, ni väljer själva. Kort beskrivning av arbetet, formulering av det här problemet som ni vill jobba med och vad ni tror det här arbetet kommer att leda till. Så ungefär den här omfattningen är tanken att det ska se ut. Så, som lite avslutning. Viktigt, börja redan nu med att fundera på och hitta ett ämne. Tiden när ni börjar kursen går väldigt snabbt. Efter bara en vecka ska som sagt projektbeskrivning lämnas in. Så att ni bör, om ni ska ha en rimlig chans att komma igång i början, så bör ni fundera redan nu. Och vad ni vill göra, det behöver inte vara något perfekt färdigt förslag, men åtminstone ha en tanke om lite vad ni vill jobba med inom vilket ämne. Och ni får gärna diskutera med mig redan nu. Förslagsvis över Slack om ni har några tankar som ni vill bolla lite med. Eller om ni hittar någon annan lärare här som jobbar med just det här området som ni är intresserade av, så kontakta gärna dem. Och väljer ni att göra ett extrajobb på ett företag, kontakta företaget i god tid, för vi vet av erfarenhet att det kan ta lång tid innan de svarar och innan de bestämmer sig för om de ska dra igång ett examensarbete och eller vilka studenter som ska bli tilldelade det. Konkurrensen kan i vissa fall vara ganska hård på företagsprojekt. Också viktigt att ha en tydlig och konkret idé. Ju mer fluffig idén är, ju svårare har ni att faktiskt jobba mot ett mål. Så det är viktigt att den är konkret och tydlig och specifik, så att ni vet vilken riktning ni ska jobba mot. Och då blir arbetet för er betydligt enklare. Ibland kan förslag från företag vara väldigt vaga, mer eller mindre kanske bara inom det här området vill vi göra saker. Och då är det viktigt att ni tillsammans med företaget konkretiserar ner det här vaga beskrivningen till en tydlig uppgift innan ni väljer att starta projektet, så att ni vet vad ni ska göra. Jag har haft flera exempel på studenter som har jobbat med företag och haft en ganska vag idé från början och påbörjat arbetet, och sen har saker och ting ändrats hela tiden för studenterna. Ja, kommer företag, ja men vi vill ha det här istället, vi vill ha det här istället. Så då kommer alla arbetet att bli färdigt. Och det blir väldigt svårt för er som studenter. Så se till att ha en tydlig, konkret idé som både ni och företaget är överens om och som ni jobbar med. Så,
Det var allt jag hade att säga om den här korta förintroduktionen. Men jag finns kvar för frågor både här i Zoom och i Slack. Så det är bara att ställa frågor på konkreta idéer eller om ni har några andra tankar. Tack.